ibland så är växterna extra till sin fördel. Och ikväll så var den här så fin. Men så hade jag min mobil på laddning. Och innan jag hämtade kameran och kunde filma som jag nu gör, så har den förändrats. De var lite finare för en liten stund sedan. Den är ju så fin. Den har ju fått lite fläckar här på bladen. Och det är nog för att jag sprayat med neem oil och såpavatten. Så det ska jag sluta med. Det här är ju ett helt nytt blad. Och någonting är inte riktigt bra med den här nu. För att den har som börjat dra ihop. Så jag ska känna om den är för... Behöver vatten? Ja, den är ganska lätt så jag ska faktiskt vattna den. Och då vattnar ju jag alltid med avkalkat vatten. Och där är ett nytt blad också som inte har de här prickarna på sig. Så jag kommer att sluta och spraya den med sånt där. Neem oil. Och såpavatten. Den tycker inte om sånt. Titta. Vad fläckar den har fått på sig. Annars så är den ju så fin alltså. Och fortfarande tycker jag att den är jättefin. Jag ser om jag har namn på den. Nej, den taggen har jag tagit bort. Jungle Velvet. Alltså ibland är de här karatéerna inte någon direkt tjusiga, men rätt vad det är så är de så fina. Det beror lite på hur de lägger sina blad. Och nu är det ju kväll och då ska de ju ta ihop sina blad. Och så. Det har kommit ett nytt blad på Monsteran. Det har inte blivit så hårt än. Men det, och så blir det lite större sen med tiden. Det här är ju det som är mest vitt. Här har jag ju den jag garderade upp mig med. Sen har jag ju också ett rotat blad från den här som jag ska plantera. Så jag är riktigt garderad. Jag kommer att ha den växten kvar i alla fall. Men de är så fina de här bladen. Så det, alltså det, de är ju riktigt underskattade. Och den här lever. Den ena dog för mig. Jag vattnade nog lite för oförsiktigt så vattnet kom på bladen. Det var en liten putt där som dog. Men då har jag ju garderat mig så jag hade ju... Så jag har ju de här två då. Den också då som... Men den här, de här har varit jättestora men sen så... Titta här, hittar jag ett blad som ska tas bort. Oj, ja det är ju bra. Men så dog ju bladen en efter en alla jag klippte ner. Och sen är det som är kvar. Men det tar ungefär en 3 veckor för en ny växt att vänja sig till den nya miljön. Har jag märkt. I alla fall på mina växter har det varit så. Ungefär 3 veckor och sen börjar de att visa att de trivs. Eller att de helt enkelt dör bort. De vill inte trivas alls en del. Men de här har ju då